Hva gjør det med å fordele på ditt intro? Det har du redan gjort. Grattis! Chris, du har just fått et nytt achievement. Forstår Sebes intro. Grattis, du forstår det da. Knuffet på fett ut her. Nei, hva er det hun gjør? Knuffet det fett ut. Jo, men titta själv, vi gör det. Han är fej. Ja, det var det jag sa. Har du inte sett? Vad ser ni? Grattis hamburgare! Ta den när du kan. I want bad burger. Ja. Det är mitt jävla vapen. Jag är fucking jävla lejeman. Du är lejemanen. Du är trippel lejemanen. Ja, för att det är knivar. Köksknivar. Köksknivar. Slå skiten ur den, Chris. And do so fast I can. Run. Win. Min tand sitter redan fast i en slika tunga sak. Där ligger en hamburgare. Jag tror den. Det är min. Spong. Han är en fett kung. Jack's just pure. Spore då. Por. Tjock, det är det. Jag tycker om den tjocken. Han ser trevlig ut. Han gillar fap, fap, fap. Precis som dig. Vad pratar du om? Du gillar också det. Det är grejt, det är gärna privatliv. Det ska jag bara. Det måste, Chris. Jag måste stänga den här dörren. Annars kommer det störa alla andra. För jag sitter ensam i de här. Men mitt headset är så högt. Bra göra! Bra göra! Chris, sniper team, kom. Ja, ah, där är det också flott. Vi snappar lite hit och vi snappar lite dit. Vi snippar. Den suger kuken, suger den på vaginan. Den är jävla tjej som suger kuken och kissen. Fan, Chris. Sen kommer en liten unge fråga vad han gör. Det här kommer ladda till YouTube, Chris. Och så man är så här. Chris, rädda dig själv. I fuck you up, your mother. Jag är högst level. Daglat och barnet vill också vara med. Nej, Chris, lämna mig inte. Jag skulle bara för att du lev. Men du kunde ju sagt till mig. Nej, jag behöver börja det. Jag vet, jag din älskling, bättre. Din älskling ger dig liv. Men han börjar. Burgers! I love it. Han är en McDonalds sen. Chris, du måste stanna här. Vi måste köra teamwork, annars kommer vi dö. Jag kan röka lämna cirkeln om han röker kasta ut en hamburgare på. Teamwork. Jag tror han behöver lite hjälp. Hej, sköt han! Fan, jag blev tung här. Rädda mig. I'm telling you. Ja, varför jag högst level? Ja, ni levlade upp typ 10-5 sekunder efter mig. Jävla cheater. Hacks! Ja, det är en jävla let's play på Minecraft när jag väl fadat. Ja. What the fuck? Jag skulle skriva Renata och jävla vad nu fan heter. Let's play. Okej. Nej, jag var bättre kulare än namn. Det där var bara jävligt. Burgers! Min burger! Så jag kom tillbaka. Knarkare. Nej, jag tycker om hamburgare. Knarkare. Sluta att knarka, Chris. Alla vet inte att du gör det, för du har sån aura runt dig. Du kukar in några som precis lejer på Star Wars 3 har. Eller vi ska sluta. Det är skuggor. Nej, Chris, vi måste sluta ta samma zombie. Men det är bra. En fråga. Kan du se skuggor? Nej. Fan, för det finns en jävla creepy skuggor som är här. Det är någon som står där och skakar så alltså, det är en jävla lite... Ja, vi är färdiga. Jag vet. Visste du inte det? Checks. Jag fick ett namn då när jag var skaffare. Går du med på att göra en let's play då? Ja, så att jag får tag på ett skriv. Burgers! Nom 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 nom.
Så snabbt jag har gjort ett skin då när väl. Annars ska jag göra ett åt dig. Chris, sniper team. Nej, sniper team. Själv. Kom Chris. Burgers. Men jag måste klara mig själv. Jag är högst level igen. Nej. Rädda mig, Chris. Well, flytt spår in dig i lungan. Det gör ingenting. Rätt in. Ja, rätt in i lungan. Hamburgare! I love it. You're like drugs. Nej, de slickade upp min polare. Är det han? Nej, det behövs inte. Ingen bryr sig om honom. Titta här, han kommer hit tillbaka. Jag ska bara slå lite. Jag vill vara med, jag vill vara med. Jag ska bara level upp och så. Jag måste hela fetknoppen. Jag helade honom. Men han har en jävla burger. Aj fan, han valt dem ju. Redan? Ja, jag panstar på honom. Rätt åt honom. Det är panstar. För det är små barn som tittar på denna video. Ska jag inte förklara vad jag panstar eller? Det är små barn som tittar på denna video. Fan, nej. Tentacle porn heter det, fan. Japanese tentacle porn. Söker ni på internet. Så kommer ni bli sårade för livet. Nej, det kommer stå runka framför datorn. Och för er som vet vad det betyder, det ska kristna förklara. Ja, nu tar ni jävla hand och så tar ni snoppen. Och sen får fram och tillbaka. Eller upp och ner, eller upp och ner. Nej, det gör jag på mitt sätt. Nej, ska jag vara. På ditt sätt. Undrar om Björn kommer att säga det när bara säga, vad fan pratar de om? Ja, men lyssna nu. Förstår du nu? Jag läser små barn det sköna livet. Ja, fan, jag... Det är misstolkande, det där gick igen också. Bryr mig fan inte, vet en grej. Jag bryr mig kanske inte. Ja, Chris, du är låg level. Nej, jag är level 10. Ni två... Nej, jag och Fettut är level 10. Ska jag nu prata med smäk och klätrisen? Vad sa du? Ska jag nu berätta med smäk och klätrisen, tror jag det heter. Okej. Berätta allting så att små barnen läser. Ja, alltså klätrisen, det är den lilla runda kulen har varit i begainan. Hur vet du allt sånt här, Chris? Ser du på sånt? Ser du på sånt? Nej, det är faktiskt min lärare. Har ni börjat med sexualkunskapen redan? Nej, det är bara ibland när folk ställer konstiga frågor. Konstiga frågor? Ja, jag menar fan det. Men bara... Är de lika konstiga som dina svar? Vet du en grej? Jag precis sa såhär. Om tjejer styr rider, så blir deras klätris större. Men om killar tar sina killiga styrrejler, så blir de hans kuks mindre. Så han är renast, då kommer han på och sa, varför kan man inte göra så här att du tar först tjejernas, så får en större kuk, eftersom kuken är egentligen ursprungligen klättris. Då tar man en tjej så den blir större, samtidigt får du bröst, och så får du viktom. Så du får inte större penis. Du står bra på att förklara allting, Kri. Jag vet, alltså min skulle är lite sjuk. Min mål. Fast Fjoran är... Svärdumma och sånt jävla. Chris, Fjoran är lite värre. Här pratar de om sånt 24-7. Och de gör till och med de där fap-fap-fap-ljuden. Överallt. Men kanske inte jag fap, men här till min skulle så stampar alla som in i helvete och så. Går du på en särskola? Så det? Går du på särskola? Nej. Bra. Vad ska jag lägga på? Vilken ska jag lägga på? Han vill ha mig. Han vill... Jag ska inte berätta från YouTube. Jag ska inte berätta hela mitt liv om dem. Beställ. To lie of your life. Vi gruppmobbar honom, men du är inte med. Nej, jag stugger av han andra grejer. Han lägger på mig! Han är jävla bög! Precis som dig. Rädda mig! Skit mig! Skit mig! Du kallar mig för fucking bög! Det är du ju. Nej. Erkänn. Tror du inte att jag vet om jag fan själv är en bög? Nej. Det är ganska enkelt. Gruppen må bara skita ur honom. Jag kan bara söka på...
kunne jeg like bra søkt på tentakel på gay people. Det er jo sånn at du sitter med hele tiden. Nei. Det vil jeg jo gjøre en lesprim med meg, så snakk om jeg ser ned, faen, om du skal stå jævla ek... jævla avstå. Vi kan lære små barn, vilket vi gjør nu. Hva vi gjør nu? Vi gjør små barn. Vi skjuter for fan til døren. Jeg hoppas min røst låter som jeg tycker som jeg skjører låter. Nu ska du høre min. For meg låter så låter det som en perfekt røst. Ja, men... Ja, fan, jeg har oftest inspelningen sånn skit. Låter jeg skitfull. Det här kommer inte med mig. Jag tar honom, Fan. Jag skulle precis ta han. Ja, fucking man. Men det är jävla massa spulor och jävla kuksugare. Jag dödar flest. Du kan två år. Jag vet inte, jag har fan mycket XP.